Ni som välkomna till en video med mig, Selma. I videon så kommer jag visa er fyra hårstilar som man kan ha nu under våren, sen även på sommaren. Och jag vet att jag redan har visat de här hårstilarna innan, men jag har använt de här jättemycket och de här så passar nu till våren och sådär. Och sen är orange väldigt inne, så man kan variera, men jag kommer visa er, jag tror det är två hårstilar som man kan ha de här till nu.